Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är en jämn start, men utifrån kommer nummer 6 Whispering Angel att ta ledningen före 7 Dynamic Raya. Där bakom finns 3 Solo Flight och 4 Evolution on Track. Sedan är det nummer 2 Alphas Kennedy. Ur den första kurvan så leder nummer 6 Whispering Angel före 7 Dynamic Raya. Sedan som tredje nummer 3 Solo Flight, som fjärde är det nummer 4 Evolution on Track. I andra spår sedan 2 Alphas Kennedy med 1 Quite a Soldier invändigt, därefter 5 Can Win Ixi. 500 meter efter den 11,9. Nummer 6 Whispering Angel leder med 7 Dynamic Raya i rygg. Första häst i andra spår i 4 Evolution on Track. Invändigt där finns 3 Solo Flight. Sedan är det ett Quite a Soldier, 2 Alphas Kennedy, där bakom 5 Can Win Ixi. I rygg där finns nummer 11 Just Make It. Invändigt där sedan 8 Carbon Crystal. Längre ner i andra spår 12 Chumani, sedan också 9 Coco Line och 10 Son of Sizzling. 1000 meter gick efter en 14,7. In på slutvarvet då, 6 Whispering Angel före 7 Dynamic Raya. Utvändigt där 4 Evolution on Track. Invändigt sedan nummer 3 Solo Flight. Sedan 1 Quite a Soldier, 2 Alphas Kennedy. Därefter 8 Carbon Crystal och 5 Can Win Ixi. Invändigt sedan nummer 9 Coco Line, som har 11 Just Make It på utsidan. Där bakom 12 Chumani. Avslutar jag nummer 10 Son of Sizzling. Galopp för 2 Alphas Kennedy. 6 Whispering Angel, längden före 7 Dynamic Raya och 4 Evolution on Track. Sedan 3 Solo Flight, därefter 1 Quite a Soldier, i tredje på försöker 5 Can Win Ixi. Följs rygg av 12 Chumani, så är det galopp för 12 Chumani. Nummer 6 Whispering Angel drar undan någon längd där framme före nummer 4 Evolution on Track. Invändigt finns 7 Dynamic Raya, i tredje på försöker 5 Can Win Ixi. Men det är nummer 6, Whispering Angel, som har några längder till 4 Evolution on Track, drygt 100 meter från mål. Allt jämt nummer 6, Whispering Angel, 4 Evolution on Track försöker. Men det blir nummer 6, Whispering Angel.